mancing ya Babe. Ketemu lagi sama Poika. Ya hari ini tanggal 5 September Poika mau ngerayain ulang tahunnya Bang Sabeni. Ya. Nah hari ini Poika lagi ada di kota Mondal. Jadi di acara ultahnya Bang Sabeni ini Bang Sabeni ngundang teman-teman lamanya, teman deket dia. Ada ya sekitar 28 orang. Terus nanti rencananya Poika mau ngadain games. Terus nanti ada tarian Indonesia juga. Terus nanti ada musik quiz. Ada acara makan malam bareng. Terus nanti ada mingle di kamar hotelnya kita ini. Sengaja milih kamarnya yang luas, jadi bisa bawa temennya ke kamar. Kamar ini nanti kita ya ngobrol-ngobrol, temu kangen gitu deh ya. Jadi liatin aja vlognya serunya kayak apa di ultahnya Bang Sabeni. Poika ingatin lagi, vlog ini sengaja Poika buat untuk dokumentasi pribadinya Poika sama si abang ya. Jadi kalau kalian menonton silahkan, kalau suka di like, di subscribe, terus di share ke mas kalian. Terus jangan lupa nyalakan loncengnya di situ, oke? Wih, cepok-cepok. Jadi ini balon-balon yang bakalan kita pakai buat permainan. Nanti kalian lihat ya permainannya apa aja. Terus nanti itu pemenang pertamanya hadiahnya itu coklat daim. Ini alatnya udah Poika siapin. Terus ini ada speakernya juga, nanti ada ini Poika yang pembawa acaranya ya. So abang nih ikutin terus vlog Poika. Ya, yang pada bantuin. Makasih Gustav Kol. Ja. Ska vi stanna nu? Hej! Hej Svens! Ja, vi ses där nere då. Ja. Det är så många grejer. Ja. Som ni kan lita på att vinna den här tävlingen. Ni får diskutera först. Pia kan visa hur man gör. Men ni får gå med ballonger. Springa med 3 ballonger. Det här är tydligen något man kan i Indonesien. Eller vad då? Bra! Jättefint. Så, ni får diskutera. Poika en person bara. En person. Ni ska springa härifrån. Här springer ni. Och sen springa in. Det blev du Staffan. Härligt. Ja, det var spännande. Ja, vi har en vinnare! Du tappade det. Så har jag förstått. En.
Snyggt jobbat! Oj, oj, oj! Och jubel! Bra jobbat! Ska hitta en person som ni kan lita på för att trampa på ballongen. Som är duktig att trampa på ballongen. Hitta en person bara Varje lag ska utse en person. Första, Thomas. Oj, där åkte hon. Och där åkte Indra. 3 kvar. De är snabba. Oj, Gustav inte. Det är final mellan Lars och Kristoffer. är bra att sortera grejer. Jag frågar tjejen att det är bra att sortera. Där. Ja då, vissa killarna är bra att sortera. Shit, det var så fel. Ja, det var ju 100 Höjde. Klara, färdiga, gå! Den här är sista stället. Jag vill säga vinnaren ska få den här. Vinnare. Ska vi säga vilken vinnare då? Eller? Ja. Den har 4 poäng på alla ställen. Den är ju Karolina-gruppen! Ni får komma, Varsågod, får ni. Varsågod, ta emot priset, en dime. Vi tar på handen då. Ja. Ni har hittat ett ställe att sitta på. Vi uppskattar det. Det som kommer att hända nu är att vi kommer att ha en dansföreställning av Ayomi och Tili med dans från West Java Dans kommer att komma här. Och jag överlåter till Indra som tar hand om musiken. Och vi inväntar också Roger för säkerhets skull så inte det blir något säkerhetsfel. Roger ska nu framföra en liten dans från Västjava. Nej. Ja. Okej, varsågod.
lärare med dansen. Ja. Jättespännande. Västjava var alltså ett eget land en gång i tiden, en del av Java. Nu är det en del av Indonesien, liksom många andra öar och ställen. Bra. Ska vi... Jag måste invänta en drink. Så vi får socialisera oss några sekunder här, så ska jag också... Lagi kuis. Okej. Pertanyaan soal. Nu rundar vi om. Nu får du välja ett svar. Ert svar är... Och så skriver ni det. Så tar vi nästa fråga. Fråga nummer 8. 1994 var Linus studerande vid University of Alberta i Edmonton i Kanada. Linus hyrde då en bil påsken 1994 och åkte till vilken stad? Och det är ju värt en liten ledtråd, och här kommer ledtråden då. Ja, vart kan man åka med bil ifrån Edmonton i Alberta? Jag var student i Edmonton i Alberta på University of Alberta. Några månader innan Linus åkte till den efterlysta staden här så hände den så kallade North Ridge Earthquake. Det är den största jordbävningen som någonsin uppmätts i Nordamerika. Jag åkte en torsdag morgon klockan... Jag tror jag kom iväg strax efter. Ja, nej, alltså... Jag åkte hela fredagen. Och kom fram på natten. Ja, jag åkte hela torsdagen, hela fredagen. Och så kom jag fram precis efter midnatt då, kan man säga. 1-2 på natten. Nej, ja, inte 3, 2 hela dygn. Och så några timmar. Lupa nge-shoot menunya tadi, makan entrecot sama salad. Ini kol nggak habis, kaviar nggak habis. Tuh banyak yang nggak habis karena daging gede banget. Kita kamar mandi. Nah, ibu-ibu lagi pada gosip no. Hey, Yomi, ngomongin saya ya? Ih, pede banget. Pasti ngomongin saya nih mereka nih. Wonderful tonight. Den här låten, den är den heter In the Summertime. Det här kallas Smoke on the Water. House of the Rising Sun. På engelska, på svenska. Det är hus i Trollhättan. Nej. Finns 12 hus i Flogsta. Det kunde bor jag i. Jag bor i 9. Här kommer en låt som heter Ballroom Mix. Nästa låt, Rika. Det här är från Greece, Summer Nights. Ja. Nästa. Vad heter sångaren, artisten? Är det någon som kunde det här? Ja, den hade det här.
Lena. Ja, korrekt Lena. Och här heter gruppen Survivor. Korrekt. Wow. Nästa låt. Det är Kaoma. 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 K-A-O-M-A. Här kommer en annan. Det här kan ni. Yes. Red och Chili Pepper. Jag brukar Den för oss äldre är svårt. Han heter Shawn Mendes. Det här är lite långsamt i början, men det svänger till sen efter ett tag. Men det är Julia Michaels. Julia Michaels. Julia Michaels. Vad heter filmen då? Den här låten. Should I stay? Only be in your way. The Bodyguard. Filmen. Nästa låt. Uts, vad heter låten? Filmen. Ja, det är rätt. Aladdin. Nästa låt. Filmen heter vad då? Jo. Filmen heter Vaiana. Vaiana. Hoka, chaka, hoka, chaka, hoka. Det här är ju faktiskt från Guardians of the Galaxy. En Hollywoodfilm. Ganska ny. Hoka. Och här, vad säger du Roger? Ja, jättebra. Pretty Woman. Och här kommer sista låten. Det kan vi alla som är födda på 70-talet. Ja. Ja, bra som bantas. Bra koll. Det här var mycket grubblerier. Vad var det här för tv-serier? Jo, det här är MacGyver. MacGyver. Här kommer, det var inte bara tv-serier, det var streamade serier också. Och det här är Stranger Things. Sen kommer den här. Wow, coolt. Ja, och du springer in i tv-rutan med en surfbräda för att rädda folk. Baywatch. Och här kommer... Det här är uppåttalet. Och det här är Marco. Kan du höra? Go. Simpsons, yeah! Rätt. Det kan det handla om några ungdomar som läser eller studerar forskningar. Alltså, Bare Naked Ladies heter gruppen, för de är kanadensiska. Ja. Big Bang Theory. Ja, helt rätt. Här kommer Melodifestivallåtar. Det här är I will be popular. Det är Erik Saade med Popular. En halv poäng för rätt. En halv poäng för rätt. Ja, vi gör så. Och här kommer... Det här var svårt tror jag. Ja, det gick jättebra. Det är David Lindgren. Shout out. Shout it out. Shout it out var det så. Shout Det här är Anna Bergendahl. Inte med senaste, utan näst senaste låten i Melodifestivalen. Här syns det. Men jag gör så här.
den här börjar stå här i. Ja. Man börjar stå. Ja. Det är ju på. Zlatan. Frans med If I Were Sorry. Och låten heter Spring för livet och artisten heter Sara Varga. Och den sista Melodifestivallåten, det var lättare tror jag att hitta vilken artist det var, för den måste ju vara Molly Sandén. Ja, jag tycker det är inte. Men vad heter låten? Den var ju lite svårare. Vad står det? Why am I crying? Why am I crying heter den. Det är en låt som jag glömde. Här kommer sista kategorin, första låten. Petra Marklund, Händerna mot himlen. Okej, september är godkänt. Gillar du den här låten eller? Heja, heter den låten och gruppen heter Outcast. Härligt. Nu kommer Göteborgstjej. Var inte jag? Lale. Första gången jag såg henne live var på Göteborgskalaset. Då sa jag var 16 år och spelade gitarr. 10 000-tals människor pratade i stan. Vi kan verkligen hitta lektioner när vi röper bort oss. Och så vill vi kunna. Så är det. Linus gamle vän, tack för att du lever än. Att vi nu får fira dig är vi så glada för. Linus, våran vän, nu är du och livets höjd. Får dig på förhöjd. Linus, bäste vän, alltid god och glad du är. Ingen annan är som du, därför vill vi fira nu. Ett fyrfaldigt lever för Linus, han lever i fred. Hurra, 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 hurra! Jag må leva, jag må leva, jag må leva ut i 100 år. Jag visst ska leva, jag visst ska leva, jag visst ska leva ut i 100 år. Hurra, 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 hurra! Och jag hade precis kommit till världen. Men jag var mest intresserad av mjölk och mamma. Och du kom dit för att hälsa på mamma och mig. Och träffade den nya lilla systern. Men du hade med dig en Aladdin-kartong. Och det var ju superofta film på att du var enbart intresserad av Aladdin-kartongen. Så du åt, tror jag, nästan hela den själv. Men sen åkte vi hem till Jakobsberg, som vi bodde i då. Och det här var en väldigt arbetsam och mödosam tid. Speciellt för dig och mamma. Det var nämligen så att jag hade kolik, så jag grät mest hela tiden. Så mamma gick dag ut och dag in och gick med mig på armen. Och då gjorde Linus, som var 2 år, gick han upp på natten och tog sin docka. Och gick med dockan hela natten efter några steg efter mamma. Så efter ett antal nätter så sa han till mamma att du kunde inte prata så mycket, men du sa skicka tillbaka. Men mamma gjorde faktiskt inte det. Vilket jag är väldigt glad för. Jag visste inte hur vanligt det är att man skickar tillbaka. Men det var något som du ändå för år tyckte att nej, nu får det vara nog. Det där var jobbigt med lilla syster. Så även om det var en tuff start så
så blev den ju väldigt mycket bättre. Och jag är jätteglad och stolt över att du är min bror. Och du har alltid varit så stark och så modig. Jag var hemma och jag vill inte åka hemifrån för att jag vill hålla på i stallet och hästarna. Du måste ju studera på Johannes Gutenberg universitetet i Mainz till exempel, fysik. Och sen var det bara hem en snabb vända. Sen åkte du marknadsföring i University of Alberta, Kanada, Edmonton. Och sen kom du hem och jobbade lite. Sen skulle du iväg till Österrike och jobba i Steier-trakten. Jag kommer inte exakt ihåg vad byn hette, men vi var där och hälsade på dig i Österrike när du jobbade på SKF och det var jättefint och jättemysigt där nere. Så du har verkligen gjort så himla mycket och jag är jättestolt över det. Och inte minst att du har fått världens finaste livskamrat i Rika. Och vi är så glada för att du har kommit in i familjen. Jätteglada för det. Så jag skulle vilja utbringa ett skål för världens bästa bror. Skål in. Skål! Utan glasögon. Du ska hålla ett jättelångt tal till. Oj då. Ja, nej, jag ska inte hålla ett långt tal. Tack så jättemycket alla för ni är så underbara människor som betyder så mycket för mig i mitt liv. Ni är mitt liv. Så att jag är jättetacksamma för er allihopa var det och det. Och jag hoppas vi kan hålla kontakten på ett bra sätt. Jag var på middag för, det är väl nästan 4 veckor sedan nu. Tiden går fort. Vi var inte så många för det var corona och så. Vi var några få stycken. Jag satt bredvid en person jag aldrig träffat förut som var 76 år och väldigt pigg och glad och pratade. Han var mycket piggare än vad jag började bli trött framåt kvällen men han fortsatte prata på. Han sa det att ja, vad kul, du ska fylla 50 år det. Ja, sa jag. Vad roligt, sa han. När jag fyllde 50 och framåt, det är den bästa tiden i livet, sa han. Och du skojar, sa jag. Nej, jag menar allvar. Alltså, jag har många kompisar i min ålder. Alla säger det, från 50 och framåt var den bästa tiden i livet. Så njut av det. Välkommen, du är på väg in i det nu. Så att, ja, och jag är jättetacksam. Och tillsammans med er så ska vi ha det kul. Så alla är välkomna. Kanske inte samtidigt, men ni får komma lite utspritt till Västerås och hälsa på oss. Ni är väldigt välkomna. Vi har 2 stycken gästrum, så att om ni vill komma kan ni också sova över och ni får njuta av den vackra staden Västerås. Kanske. Ja, det är det. Men den är ganska trevlig stad. Ja. Och vi bor ju i samma stad nu för tiden. Ja, precis. Så tack så jättemycket allihopa. Vi kommer ju att runda av lite grann här. De som bor här på hotellet är välkomna in till min och Rikas rum på hotellet. Det är rum 12-19. Så vill ni får gärna titta in där. Kommer whisky fram då? Nej, tyvärr ingen whisky, men det finns lite andra saker. Du har ju gått i Klokstad, det är mycket som funkar. Det är flera flaskor handsprit där. Ja, vi har så mycket roliga historier tillsammans allihopa här så det går ju inte att summera det en kväll så här. Men de är inte bortglömda utan vi får försöka att få dem vid liv tillsammans. Så vi får hålla kontakten. Jag är så glad att alla är här. Vad kul! Tack ska ni ha. Tack så mycket. Tack. Hemligt. Vad är det ni pratar om? Är det hemligt? Va? Är många borta? Det är alldeles för många restauranger tycker de ska Värmländska brukstraditioner, det vårdar vi alla.
Sansa. Vi har våra patroner och supen tar vi ibland, land. En värmapojke kan ta supen som en man. Så gluten till strupen, den supen den försvann. Och mera vill han ha, kan ej för mycket ta. En värmapojke blir aldrig full, nej han blir bara glad. Skål! Jag måste passa på att tacka. Det ligger massa presenter här. Tack så mycket. Det var det viktigaste att träffas. Kolla. Och present.